Tjena och varmt välkomna till den efterlängtade episod 5. Har ni missat de 4 senaste avsnitten så länkar jag en spellista här nere i beskrivningen som ni kan kika in. Det var ju ett tag sedan sist, men jag har ju faktiskt uppdaterat kanalen varje söndag hittills, så jag tänkte fortsätta med det. Jag hoppas att ni har varit nöjda med det jag har ersatt byggserierna med. Idag tänkte jag så här att jag har precis fått hem ett paket, så jag tänkte att vi öppnar det tillsammans. Och sen får vi se lite vad som händer. Det kanske blir så att det innehållet som är i paketet kan bli så att jag filmar när jag skruvar dit det på hojen. Men det kan jag inte lova. Men jag tycker vi kör igång med unboxingen direkt. Aha, perfekt. Tänkte jag plocka upp allt och gå igenom lite vad det är. Det var faktiskt lite mindre saker än vad jag trodde att det var. Det var några saker som inte hade fanns i lager som kommer lite senare. Men det kanske ligger lite mer här i. Självklart, lite bling-bling måste man ju ha. Den kan jag lova att vi sätter dit idag faktiskt. Här i den sparar vi. Det här är faktiskt ljuddämparull till min ljuddämpare. Som ni vet så har jag kört ganska fet blandning och sådär, så den här har blivit helt blöt av olja. Så den ska jag byta så den går lite tystare igen och... Ja, det är typ en sån service-sak som är perfekt att göra nu i vintern när man inte har så mycket annat för sig. En vit headlight mask. Som jag sa, bytet ut den orangea till vitt. Det var inte med i plastkittet jag köpte, men nu har jag den också. Så nu väntar jag bara på en supermotalframskärm och den kommer förmodligen i nästa episod. Och sen skulle jag ju bestycka om förgasaren om ni kommer ihåg det. Och jag hoppas att det är grejer till det här i. Vi får se. Sådär. Lite mer bling-bling faktiskt. Lock till... Till broms- och kopplingslindan. Ja, det är sådana extra detaljer som jag tycker blir väldigt snyggt. Så de kanske vi också skruvar dit idag. Här är det en nål till förgasaren. Det tänkte jag också att vi kan göra idag. Bestycka om förgasaren så att den är redo. Och även 2 munstycken. Ett lågfart eller tomgångsmunstycke och ett huvudmunstycke. Så idag bestycker vi om förgasaren och sätter på lite bling-bling. Det blir en rolig episod. Jag tänker att vi börjar med att bestycka om förgasaren. Och det är ganska smidigt på den här. Jag har ju rensat ur den. Det gjorde jag ju i en episod för några gånger sedan. Och det är ganska smidigt då. För den har bara ett lock här i botten. Så de munstycken jag ska byta nu är ganska smidiga att byta. För de sitter här i botten. Så, och sen nålen kommer jag ju att fixa sen, för den sitter ju i trottlan. Så vi börjar med det här munstycket som är huvudmunstycket. Och jag kommer gå nästan enligt boken med bestyckningen, jag kommer köra lite snålare. Och det är ju uträknat och finns i instruktionsboken då. Höjdmeter, temperatur och så vidare. Så här har jag storlek 170 och jag kommer gå ner till storlek 168. Så det är en ganska liten justering, men så får man ju prova sen till våren om det funkar bra eller inte. Så där, här har vi den nya. Det som är viktigt att tänka på är att inte skruva åt för hårt, för man vill inte trasa sönder gängorna i förgasaren.
Sådär. Och sen så tar vi fram lågfartsmusstycket eller tomgångsmusstycket, ja. Jag vet faktiskt inte exakt vilket det är. Det kan jag ju för sig kolla upp. Detta är tomgångsmusstycket. Och jag vet faktiskt inte exakt vad jag har i nu, men jag ska kolla det. Behöver en liten skruvmejsel. Här är det gamla och det som sitter i är 38. Så jag ska alltså gå upp lite på tomgångsmusstycket. Sådär. Och jag kommer inte skruva tillbaka den på hojen än, för de här slangarna ska jag byta ut till orange faktiskt. Och de kommer också i nästa episod förhoppningsvis. Så vi fortsätter lite med det i nästa episod helt enkelt. Nu går vi vidare till nålen. Här har vi tottan. Och då ska jag bara byta ut den här lilla nålen då. Och det är ganska enkelt på den här faktiskt. Även om det kan vara lite pilligt ibland. Sådär. Och då behöver vi sexan igen. Storlek 6 mm alltså. För att lossa nålen. Sådär. Sen är det bara att ta ut den. Var noga med att hålla reda på det här lilla klipset som sitter här. Det använder man också när man ska ställa in. Eller beroende på vad det här klipset är, hur mycket trotten är öppen. Så det ska jag också se till att få rätt. MC-mässan börjar närma sig också med stormsteg. Det är ju bara några veckor kvar. Och jag kommer vara där förhoppningsvis både fredag och lördag, men i alla fall lördag. Och jag ser fram emot att träffa er där. Så ser ni mig kan ni komma fram och hälsa. Och ja, jag är riktigt taggad. Det är ju verkligen den första höjdpunkten, höjdpunkten på året enligt mig. Man träffar alla och det är härliga shower. Man kan se lite nyheter och så vidare. Så det brukar vara riktigt trevligt där uppe faktiskt. I år är den ju i Stockholm och det är faktiskt första gången jag kommer vara på mässan i Stockholm. Jag har bara varit på den i Göteborg innan. Så det ska bli spännande. Jag kommer åka dit med Kim, han som brukar filma mig. Och vi ska försöka få ihop lite edits därifrån sen. Jag hoppas att vi ses. Så där, nu tänkte jag gå vidare. Som ni ser så har det skavt upp här ganska ordentligt på båda sidorna. Och det tycker inte jag är särskilt snyggt, så det var därför jag beställde hem de där orangea som är mycket snyggare än de som är original. Detta hände faktiskt när jag gjorde en stoppy. Det såg lite roligt ut. Jag stod i princip helt still men kom till den här punkten där man inte kan rädda det. Och sen så välte jag över och allt kändes som slow motion. Och det var i början av, ja, precis när jag hade börjat köra, så det var lite sådär, ja, det var riktigt tråkigt. Men sådär tycker inte jag det ska se ut, så jag tänkte att jag byter ut dem nu. Jag vet verkligen inte varför jag lovade det här, men jag lovade att sätta dit den här och då får jag väl göra det, även om inte tanken sitter på.
Lite bling bling. Varför inte liksom? Fantastiskt snyggt. Sådär. Känner att jag verkligen har pimpat hojen ordentligt idag alltså. Jag tror det kommer bli snyggt. Lite orange detaljer här på fälgarna också. Orange ventilat, orange ekenipplar och så vidare. Så ja, det är detaljerna som gör det. För er som följer mig på Instagram vet ju att jag la ut på min Insta-story för några dagar sedan lite olika varianter på dekalkit. Och jag kan säga att jag har beställt det faktiskt. Så jag väntar på att det ska komma. Jag tror att det kommer ta en ganska lång tid, men jag hoppas att det blir bra i alla fall. Och ni fick rösta lite där och sådär. Och det var väldigt spridda åsikter och jag har också haft väldigt svårt att välja. Men till slut kom jag fram till ett alternativ och ja, jag kommer presentera det när det blir dags. Jag tror att det kommer bli ganska bra. Som sagt så har jag blandat in lite andra färger. Det kommer ju vara mest vitt och orange men också lite blått för jag tycker att det är snyggt. Och jag hoppas att ni också gör det. Så jag hoppas att jag blir nöjd när dekalerna väl kommer på plasten. Jag vet inte om jag har så mycket mer att säga eller göra i den här episoden. Den blev väldigt spontan. Jag trodde inte att jag skulle få hem delarna idag. Och jag kommer hem ännu mer delar nästa vecka. Så då blir det mer unboxing och mer byggserie. Men det känns skönt att vara tillbaka igen efter några veckors uppehåll. Så vi ses snart igen. Ha det gött.